välkomna till Morningstar. Vet ni, Lennart sa så här, vi ställer oss här i solljuset så är det fint ljus. Jag tycker mest att det lyser rätt in i ögonen, men... Ja, men det är härligt ljus ändå. Ja, det är härligt ljus ändå. Det ser varmt och skönt ut. Ja, hej, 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 här från bakom kameran. Vet ni vad jag har tänkt på? Ibland är det ju så, jag brukar be ganska ofta, sådär, ibland ber jag om saker jag vill tacka för och saker som jag önskar och så. Man får ju alltid komma till Gud och be för grejer. Men vet ni vad jag gör ibland? Ibland tröttnar jag. Till exempel om jag har bett om en grej länge och jag kanske inte får det eller det kanske inte händer eller vad det nu kan vara. Då kan jag känna så här, sak samma då, då struntar jag i det. Men det är ju inte så bra egentligen. För häromdagen när jag var på promenad ute och tänkte på detta så påminner sig om ett ställe i Bibeln där det står att man ska vara uthållig i bönen. Det betyder att man ska inte ge upp, man ska inte strunta i att be om någonting om man tröttnar. Utan man ska fortsätta och fortsätta och fortsätta och fortsätta be för det. Det är inte så att Gud struntar i vad du ber för. Men det kan vara så att det ska vänta ett tag eller vad det nu kan vara. Och man ska ändå fortsätta att be. Och så tänkte jag, ja men klart, det är klart jag ska fortsätta och inte strunta i det. Men jag tror att det är väldigt lätt så att man kan tänka, nu händer det inte på en gång så därför struntar jag i det. Men vet ni vad? Man ska faktiskt be och be och be igen. Gud, han vill ju alltid höra dina böner. Man ska inte ge upp sådär lätt bara för att det inte sker på en gång. Utan man får alltid komma till Gud och jag tror att man ska vända sig till Gud ofta ofta och vara uthållig i bön. Det är bra. Nu så, nu stänger vi av den här morgonstagen så får du ta med dig idag. Eller ikväll, eller när du nu är. Ha det bra, hejdå!